I den här videon visar jag dig vad som händer när du gräver ner ett ägg i din planteringsjord. Ägg innehåller många näringsämnen som också är bra för dina växter. Kalken från äggskelet fungerar som gödningsmedel och äggets innehåll är också mycket värdefullt för växterna eftersom det är rikt på kalcium. Jag ska visa dig hur du kan använda detta för dina växter. Om du använder en blomkröka ska du först fylla den med cirka 5 cm jord. Du kan naturligtvis också gräva ner ägget direkt i trädgården. När du har 5 cm jord i krukan kan du sätta ner hela ägget. Ägget kan förresten också ha gått ut, det behöver inte nödvändigtvis vara helt färskt. Lägg sedan mer jord ovanpå och plantera plantan där. Med tiden kommer ägget att öppna sig och växten kommer att få de viktiga näringsämnen som vi har i vårt ägg under en lång tidsperiod. På så sätt kommer dina växter att trivas och rötterna kommer inte att ruttna, eftersom ägget kan överföra dessa viktiga näringsämnen till växten. Om du inte vill gräva ner ett helt ägg i din blomkröcka eller ute i trädgården finns det en annan möjlighet. Du kan förstås äta ägget på vanligt sätt och sedan använda äggskelet. Som vi redan har nämnt fungerar kalken från äggskelet också utmärkt som gödningsmedel. Gör bara äggskelen lite mindre och blanda dem i jorden eller i trädgården, beroende på vad du vill använda det hela. På så sätt kan du använda dina ägg normalt och skalen som du ändå skulle slänga kan användas som gödningsmedel. Jag lade allt i blomkröckan och spred ut det lite. Du kan också bara plantera den växt som du vill ha där. På så sätt gödslar du dina växter på ett naturligt sätt och ser till att växten får dessa goda näringsämnen från ägget permanent. Naturligtvis är det alltid trevligare att använda ett naturligt gödningsmedel än något kemiskt som vi måste köpa till ett högt pris. Vill du också veta varför du bör gräva ner bananskal i din trädgårdsjord? Ta sedan en titt på videon som jag länkar till här. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.